Ja, då har det blivit julafton. Och då återstår ju bara för mig att säga, från oss alla till er alla, en riktigt god jul! Ja! Yes, yeah. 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 Bra jobbat! Bra jobbat! Bra jobbat! Det är lite jul, mamma. Man blandar med porten. Fanns det glögg kvar? Så, ja, tror jag. Ja. Mm. Mm. Kanske går det att dricka. Jag tror att du tar en spetsade. Ja. Vattenglugg. Äldre än tomtegrisa. Hörrni, bara som ni vet, det blir ingen jävla tomt i år i alla fall. Så att ni vet det. Ja. Skoj. Vadå? Det är alltid tomt. Ingen tomte. Men tomte bort då? Eller, men fan det heter ju. Jag går och kollar på toaletten. Mm. Allvarligt, man. Nej, nu måste jag ha frisk luft, alltså. Ja, ja. Fan, hörrni, Kalanka börjar nu. Hallå? Hallå? Var tog ni vägen nu då? Kalle börjar nu. Hallå, Kalanka börjar nu. Ska ni komma eller? Så går du när du inte bokar en tomte? Men jag har ju bokat tomte, jag har ju kvitto här någonstans ju. Jag skojar ju bara med de andra ju, jag har ju bokat tomte. Sånt skämtar man ju inte om, fattar du själv? Ja. Då får du väl önska dig nya vänner till nästa år då. Säg mamma! God jul då! Ja, god jul.